Oh, there we go, right there. Obviously, in case you couldn't tell, I got fucked. I got fucked really hard in the ass. Tjena allihopa. Det är Fredrik för Sega Pro Gamers och vi kör sjätte banan på Pitfall med en adventure. Och det råkar vara Lacken och Rainforest. Om jag kommer ihåg första avsnittet, vilket ni förmodligen gör om ni tittar på det här, så är det, ja, det är Felipe Jungle fast blå. Lite Super Mario-aktigt där, man kan glida ner i stubben. Ja, den är grön, alldeles fult. Dataversionen. Ja, det låter som att jag tycker att dataversionen är bättre. Den är faktiskt mer välgjord och bättre musik alltså. Men ska jag köra någonting, då föredrar jag ändå det här, för man kan hålla kontrollen. Sitta i soffan är skönt istället för att sitta framför datan. Det är lite svårt. Stummar ormen där. Sen är det bara att den är ganska kort här för mig. Kommer inte få ta det lite kortfattat. Det känns som att nu har gjort den här banan och alla här framöver av ren lathet. Att de inte orkar göra nya utseenden och sprites. De bara kopierar dem, byter färg på dem. Så har man fler banor. Okej, nu är det ett lite kritiskt läge här, för jag håller faktiskt på där. Ska se, jag kan ta den här. Jag ska döda pixeln. Okej, en träff till nu och jag är garanterat död. Det ser man för att Harry blinkar. Så. Fan, jag ser mig för att inte dö. Yes, det är ett hjärta. Det underlättar allting. Nu är det faktiskt slutet på den här banan, tror jag. Gud, det är härligt. Jag slutar med en till sten. Upp här. Och så är färdig med banan. Kort bana och en, jag vet inte, det är skön miljö. Strax gjorda av lavte, tror jag faktiskt. Okej, det var lite kort, men ja. Så kan det bli ibland. Extra Lagoon. Riktigt svår bana nästa. Men det tar vi nästa avsnitt. Där var en Sega Pro Gamers Production. Tack för att ni tittade.